Sådär. Tagning. 1. Ja. Ja. 1,5. Ja, nu må ni jamma här, nu följer inte mig. Ja, nu är det kolasoppa här ute. Slänga kolasoppa långt på väggarna. Det är klart. Nu skulle jag diska hela eftermiddagen nu i helvete. Ja, Stockholms jävla. Sugo. Sugo. Hej. Ja. Hejsan. Alla borde känna till vem Jesus är. Nu kommer det så musik bara för att det är jul. Jag har inte någonting att säga. Nej. Inget speciellt gör man. Nej. Hur går det med kålsoppan? Inkungssoppan? Ja. Jag skulle ha haft lite ällingakusar i. Va? Ällingakusar. Ja, jag vet inte vad det är för något, men det är något så. När jag var barn. Det luktar lite speciellt. Ja, det är en gräsasugga. Gräsasugga. Jag malar ner. Malar på bäng om och svetsar först. Ja, det luktar gräs i skallen. Jag tänker lukta ko. Vad fel. Ja. Oh. The hills are alive with the sound of music. Oj, ja, naziflaggan där. Sig höjd! Nej, det är inget. Så får man inte göra. Sig höjd! Så var det. Arbete ger frihet. Hallå. Klippa. Tagning. Nej. Jag klämmer Titta huvudet. på handen. Ja, men alltså jag vet inte vad jag ska säga. Nej, det är det jag menar. Vi ska göra det här imorgon istället. Det är mycket trevligare. Okej. För det är lite efterhängset här. Så det, Hur då efterhängset? när det är laggar. Ja, och den ena efter den andra. Två människor ovanpå varandra. Och fjädrar in i helt sulastäcke. Nej. Klokt. Ja. Nej, vi filmar lite imorgon istället. Ja, just det. Mm.